nästan alla kollade på den när man var där i tredje set. Efter varje boll så hörde man alltså massor av applåder. Adrenalinet pumpar liksom, man vill vinna. Fokus ligger på att vinna nästa boll. Om 5 år spelar jag förhoppningsvis i VPT, kanske pre-previa eller previa. Och förhoppningsvis huvudtävling då, ifall det går riktigt bra. Jag började spela padel för ungefär 3 år sedan. Innan padeln hade jag spelat tennis sedan jag var väldigt ung, ungefär 6 år. Och sen efter det så spelade jag ganska mycket tennis, tävlade en del. Sen en dag testade jag på padel och tyckte det var väldigt kul. Och så fastnade jag för det och så började jag spela mer och mer. Sen slutade jag med tennis och körde bara padel. Jag insåg att jag ville satsa på padel efter SM 2019 eftersom att det gick så bra. Det var nästan min första tävling och vi tog SM-silver. Min målbild är att alltid prestera så bra som möjligt. Varenda gång ska jag gå in och göra mitt bästa på banan. Jag skulle säga att mina största styrkor är lugnet och förmågan att anpassa mitt spel efter motståndaren. Nej, men jag jobbar mest på styrketräning nu när man växer så mycket och skadeförebyggande och mest kunna höja tempot i spelet. Har ganska bra teknik och de flesta slagen, men tempot skulle kunna öka. Jag vill spela Sverige lite, förhoppningsvis main draw till. Är det ett steg där emellan? Ja. Om du når Sverige lite, kommer du till main draw då nivå? Nej. Om du når main draw World Padel Tour, kommer du vara i Sverige lite ändå? Ja. Yes. Redan här är vi ju på vad som är ditt mål och vad som kan vara delmål. Är du med? De behöver höra det nu, sen kanske inte det händer något på ett par år och det är helt okej. Okay. Absolut helt okej, okay. Men jag tycker de förtjänar att höra det och förstå. För vill man bli riktigt bra på någonting så blir det inte av en slump. En vanlig vecka för mig innehåller väldigt mycket paddel. Det är paddel nästan varje vardag. Ofta tävlingar på helger. Sen också väldigt mycket fys. Det tuffaste med att satsa på paddel är att alltid orka ligga i. Vi säger någon dag när jag känner mig trött eller inte vill så måste jag ändå köra, för annars så kommer det inte gå lika bra. Några dagar, ofta ifall man har torskat en tuff final, vi säger på en tävling, och sen dagen efter ska man styrketräna och sen träna paddel, då känns det inte jättekul att spela. Jag tacklar motgångar med att tänka på hur det påverkar min framtid. Så det viktiga är inte riktigt hur det går nu, utan mer hur det kommer se ut i framtiden. Men det är ju bra, det är bra. Bara mata på, läget kommer. Innan försöker jag att inte styrketräna eller träna för hårt så att kroppen är utvilad. Och efter brukar jag ta det lite mer lugnt. Säger att jag skulle haft fys på dagen efter tävlingen, så kanske jag skjuter upp den till dagen efter för att kunna kroppen återhämta sig lite. Innan jag går in på banan brukar jag oftast försöka vara i min egna bubbla, fokusera, så jag kommer väl fokusera in till matchen. Man vill helst inte gå in med någon press, alltså veta att man den här matchen ska jag vinna. Det kan ju också lite jobbigt för man får ett break emot sig. Då är det inte så bara, oj, den här matchen på pappret ska jag vinna lätt och nu har jag break emot mig. Men det är också ganska skönt att veta att det här borde inte vara en hot, så vi kan slappna av lite och spela för ut, inte vara så gummi. Eller? Men ofta när det blir jämna tresättare, man vet att matchen kommer igen. Då spelar man inte ut och då vill man väl inte missa. Så man kanske istället för att fullt slå ut bandäschan så petar man det mest. För att inte missa jämna lägen. Första matchen då känner man så här lite sämre motstånd. Man bara, spelar sig igenom dem. Sen så länge man kommer, desto mer nervös blir man inför varje match. Den här matchen ska jag vinna, nu är det semifinal. En match till, sen en match till. Så man blir mer och mer nervös och får mer och mer press i varje match. Och motståndet blir bara bättre och bättre då.
Tjena. Aron. Trevligt. Okej. Ni får börja serva. Kör vi. SM. Jag spelade med Malte Badersten. Finalen mötte vi Isak Wiman och Willy Slärid, som har ganska många titlar tillsammans. Vi visste att det skulle bli ganska tufft, men det var inte omöjligt. Så vi gick in, spelade stabilt första set, fick med oss det i tiebreak. Sen andra set tappade vi på lite slarv och tredje set blev väldigt jämnt. Då vill man ju verkligen vinna tredje, adrenalinet pumpar liksom, man vill vinna. Då blir man väldigt glad när man vinner varje boll. Tar emot breaket eller håller sin serv. Då blir man väldigt glad och då tar man ut det. Kanske släpper ut en skrik eller något. Nästan alla kollade på den där när man var där i tredje set. Efter varje boll så hörde man alltså massor av applåder. Kul att man vill titta på den. Fokus ligger på att vinna nästa boll. Vi kom på andra plats då, torska finalen. Tre sättare. Men jag tänker mest att det var den tävlingen. De spelade bra, vi spelade också bra. Nästa tävling, den ska vi vinna. Nästa gång vi möter dem, då har vi dem. Men jag fokuserar mest på att ta nästa tävling. Tävling för tävling. Om man vinner, då blir man ju glad. Men förlorar, då får man kämpa hårdare nästa gång.